Tack. Välkomna till den här presskonferensen. Det har nu gått 11 månader sedan jag tillträdde posten som Sveriges försvarsminister. Och jag kan säga att från och med dag ett så har det full fart framåt som har gällt för att medverka till att förverkliga vår regeringsdeklaration. Det handlar om punkter som bättre bidrar till frihet och säkerhet här, att möta FNs, EUs och NATOs allvarliga fråga på svensk medverkan i internationella fredsoperationer. Handlat om att möta terrorism, spridning av förstörelsevapen i nationella konflikter genom starkare internationellt samarbete. Stärka den transatlantiska länken, tydligt och klart tillhöra kärnan i det europeiska samarbetet. Det här första året har för min del innefattat 24 utlandsresor och 7 inkommande besök. Jag har besökt våra trupper i KFOR Kosovo, UNIFIL Libanon och ISAF Afghanistan. Jag har tillsatt en utredning för att se över hur vi tar hand om våra soldater före, under och efter insats. Jag har avverkat 9 multilaterala internationella möten och haft bilaterala överläggningar med 20 av mina försvarsministerkollegor, allt från Norden och EU till USA och Ryssland. Vi har tecknat säkerhetsforskningsavtal med Department of Homeland Security i USA och avtal med Norge om samarbete inom stridsflygområdet. Vi har utvecklat våra förbindelser och vår pragmatiska samverkan med NATO. Vi har fördjupat samarbetet med den nordiska länderkretsen och med ansvaret inom EU att leda den nordiska stridsgruppen 2008 så gör vi också ett av våra största säkerhetspolitiska åtaganden under efterkrigstiden. Även på hemmaplan så har en rad viktiga steg tagits. Vi har med begränsade popularitetstillrop möjligen ändå fått på plats en ny försvarsunderrättelselag efter åratal av socialdemokratisk oförmåga. Delförslag om signalspaning vilar nu i riksdagen och jag utgår ifrån att besluten kommer att tas i vår. Jag identifierade tidigt 2 nyckelområden i den fortsatta omställningen från ett förrådställt invasionsförsvar till ett flexibelt insatsförsvar i användning. Och de 2 nyckelområdena var dels personalförsörjningen och dels materielförsörjningen. När det gäller personalförsörjningen så kommer det att komma viktiga besked i budgetpropositionen om avtalsreglering av villkoren för Försvarsmaktens personal, om utbildningssystem och befälsordning. Den pliktutredning som jag har aviserat räknar jag med kommer att kunna tillsättas i slutet av den här månaden. När det gäller materielförsörjningen så signalerade jag redan vid Folk- och Försvarskonferens i januari tidigare i år att det är nya tider som råder. Vi har i hög grad, vill jag understryka, svensk försvarsindustri och tacka för att vi idag är en högteknologisk industrination. Försvarsindustrin bidrar till att göra oss till en intressant internationell samarbetspartner och säkerhetspolitisk aktör. Men med det sagt så är det också uppenbart att vi inte längre kan utveckla egna system på hela bredden. Utan vi kommer att köpa mer från hyllan, om man så får säga, eller dela utvecklingskostnaderna med andra. Vi köper nu för att använda det vi köper, inte för att ställa det i förråd. Vi söker inte längre efter de typiskt svenska nationella lösningen, utan vi söker kompatibilitet och interoperabilitet. Vi ser till livscykelkostnad snarare än till anskaffningskostnad. Internationellt samarbete är i realiteten ett krav för nästan all materielutveckling. Försvarsmakten kan inte längre som förr vara en referenskund till försvarsindustrin, utan det är Försvarsmaktens operativa behov som måste styra materielanskaffningen. För att då ta tag i de här frågorna så har jag gjort 2 saker. Jag har dels påbörjat ett arbete tillsammans med Utrikesdepartementet, Näringsdepartementet och Utbildningsdepartementet. Ett arbete som syftar till att ta fram med förslag i mars nästa år en försvarsindustristrategi. Det arbetet handlar om att försöka identifiera sådana saker som statens mål och ambitioner med en inhemsk försvarsindustri. Att föra en dialog med den industrin för att också lyssna på vilka behov och förutsättningar som de anser gäller. Och det handlar om sånt som styrning och inriktning av forskning och multilaterala samarbeten. Därtill har jag tillsatt en materielarbetsgrupp som har haft i syfte att få ordning på hela materielanskaffningsprocessen. Det handlar om att öka transparensen i processen. Därigenom också mötande mångårig kritik från Sveriges riksdag. Det handlar om att vi ska få snabbare genomslag för riksdagens och regeringens prioriteringar i materielanskaffning. Det handlar om att öka spårbarheten från krav på operativ förmåga till vad vi de facto sedan anskaffar.
Och det handlar om att minska bindningen i tid och ekonomiska åtaganden. Sen vet ni att vi sedan Almedalsveckan har haft spekulationer i media om försvarsanslagens storlek. Och jag har med intresse följt kampen mellan Mikael Holmström på Svenska Dagbladet och Kerstin Holm. Jag tänkte nu döma av den striden. Och då kan jag berätta för er att regeringen i budgetpropositionen kommer att föreslå att några specificerade materielprojekt inte kommer till stånd. Det kommer 2008 att spara cirka 150 miljoner kronor. Detta kommer säkert att, de 350 miljoner kronorna, det handlar om att spara pengar för att bidra till finansieringen av viktiga reformer och skattesänkningar. När man sen liksom matematiskt räknar fram vad det betyder för efterföljande år, så säger matematiken att det blir med de här ställa objekten 620 miljoner kronor 2009 och 980 miljoner kronor 2010. Jag har inga problem att leva med det här. Det vi stoppar är planerad men inte beslutad anskaffning. Inget av detta har den karaktären att besluten föregriper kommande inriktningsbeslut för försvaret. Men den innebörden har tyvärr andra inslag i den kommande budgetpropositionen. Och det är skälet till att jag har kallat till den här presskonferensen. Jag har följaktligen för en timme sedan budat över följande skrivelse ställt till statsminister Fredrik Reinfeldt. Härmed får jag jämlikt bestämmelserna i 6 kap. 6 § regeringsformen hemställa om att få bli entledigad från uppdraget som statsråd och chef för Försvarsdepartementet. Stockholm den 5 september, Mikael Odenberg. Jag kommer senare i eftermiddag att bjuda över en skrivelse till talman Per Westerberg i riksdagen. Den skriver ni ställt till riksdagen och den lyder: jag har idag hos statsministern hemställt om att få bli entledigad från uppdraget som statsråd och chef för Försvarsdepartementet. Jag hemställer att riksdagen entledigar mig från uppdraget som ledamot av riksdagen från och med den tidpunkt då mitt förordnande som statsråd upphör att gälla. Stockholm dag som ovan, Mikael Odenberg. Ja, då frågar man sig vad är bakgrunden till dessa då rimligt dramatiska steg. Och då kan jag säga följande. Regeringen kommer i finansplanen att avisera en fortsatt omprövning av materielprojekt. Man kommer att bedöma att det finns en betydande effektiviseringspotential inom försvaret och anger att utgifterna bör kunna minskas med 3-4 miljarder kronor i nivå. Med den här nyssnämnda 980 miljoner kronors besparingen 2010 så betyder alltså detta en sänkning av försvarsanslagen med 4-5 miljarder kronor. Och då får vi nog gå tillbaka till 20-talet för att hitta någonting i närheten. Den här utgiftsminskningen är visserligen inte tidssatt. Men regeringen kommer att tillsätta, eller avisera att man ska tillsätta en genomförandeutredning med uppgift att närmare redovisa hur det här ska kunna åstadkommas. Det arbetet ska fortlöpande redovisas till Finansdepartementet och sen avser regeringen att återkomma i kommande budgetförslag. Av flera skäl så kan jag omöjligen acceptera den här inriktningen. Det finns enligt min mening ingen grund och heller inget egentligt underlag som stödjer påståendet och bedömningen att försvaret kan effektiviseras med 5 miljarder kronor. Sanningen är istället att det svenska försvaret kan kosta 5 miljarder. Eller 15 miljarder, eller 40, eller 60, eller 80 miljarder kronor. Det som avgör kostnaden är vilka uppgifter man vill att försvaret ska lösa. Nu, med den här inriktningen, anser jag att man frikopplar ekonomin från uppgifterna. Därmed föregrips hela den process som jag har arbetat med, nämligen att i våren 2008 omhänderta Försvarsberedningens nu pågående omvärldsanalysarbete, Försvarsmaktens pågående perspektivstudier och utifrån det underlagsmaterialet dra de säkerhetspolitiska slutsatserna och i en proposition lämna förslag till riksdagen om försvarets fortsatta inriktning. Jag menar att försvarspolitiken måste sättas in i sitt säkerhetspolitiska sammanhang. Saker och ting måste tas i rätt ordning. Försvarsplaneringen är komplex. Delarna hänger ihop. Man kan inte spara på materiel utan att det också får operativa effekter.
och reduktioner i den nu planerade eller indikerade storleksordningen kommer att medföra att bottenplattan för hela förmågan raseras. Samtidigt vill jag säga att jag har inte på något sätt gjort en hemlighet av att jag anser, jag brukar förresten få skäll av P.J. Anders Linde på ledarsidan hela tiden för att jag vid något tillfälle har påpekat det självklara att den här regeringens huvuduppgift inte är att höja försvarsanslagen utan att försöka bryta utanförskapet och föra folk tillbaka in på arbetsmarknaden. Men jag har inte gjort någon hemlighet av att det kommer att gå att frigöra en del pengar på materielanslagen om det är så att vi utvecklar mindre och köper en del mer från hyllan. Och det finns för övrigt ett behov av att omfördela anslagsmedel från materielanslaget till förbandsutvecklingsanslagen. Det är ett behov som faktiskt föreligger redan i år. Däremot så är det fullständigt fel att tro eller att påstå att det generellt alltid är billigare att direktanskaffa framför att egenutveckla. Det är nämligen så att kunden får alltid i slutändan betala utvecklingskostnaderna. Och då handlar det mer om seriernas längd. Jag påstår till exempel att det kommer att bli 2-3 gånger dyrare att köpa en färdig ubåt jämfört med att utveckla nästa generations ubåt vid Kockums i Karlskrona. Den här nya planeringsinriktningen den riskerar enligt mitt förmenande att få långtgående konsekvenser. Regeringens ambition att kraftigt utöka Sveriges deltagande i internationella operationer tror jag kommer att bli svår eller omöjlig att förverkliga. Jag har också svårt att se hur Sverige ska kunna fullfölja åtagandet att vara så kallad framework nation för en EU-stridsgrupp 2011. Sverige kommer inte att kunna tillhöra EUs kärna inom den gemensamma försvars- och säkerhetspolitiken. Samarbetsmöjligheterna med andra länder, liksom våra exportansträngningar, riskerar också att påverkas negativt. Till sist så vill jag säga att jag är oerhört tacksam över att under Fredrik Reinfeldts ledning har fått vara med i utvecklingen av de nya Moderaterna. Få uppleva 2006 års valrörelse, ett formidabelt valresultat och därefter en regeringsbildning och förtroendet att få leda Försvarsdepartementet. Det har från mina utgångspunkter varit ett fantastiskt år och jag kommer verkligen att sakna mina statsrådskollegor som för övrigt inte bara är mina kollegor utan också mina vänner. Men att vara statsråd är inte ett jobb, det är ett förtroendeuppdrag. Om man inte längre kan tro på uppgiften då är det dags att stiga åt sidan. Jag vill kunna se mig själv i spegeln och jag vill kunna se Försvarsmaktens anställda i ögonen. Slut frågor. Finns det någon annan orsak till att du avgår? Skolskav eller något sånt? Ja, till exempel. Nej. Inga andra orsaker. Nej. Det har spekulerats i det, men det gör det inte. Vem har spekulerat i det? Ja, olika medier. Nej. Detta är den enda orsaken. Ja. Men det måste ju ändå finnas en besvikelse någonstans över att det slutade så här. Ja, det är klart. Det är naturligtvis, jag har som sagt trivts jättemycket. Det är klart att det är ledsamt. Jag hade ju inte tänkt mig att det skulle sluta så här. Det hade inte Fredrik Reinfeldt heller eller någon annan heller för den delen. Men jag lämnar inte i någon sorts bitterhet över att inte ha fått vara försvarsminister i 4 år. Utan jag lämnar faktiskt med en tacksamhet över att ha fått vara med i 1 år. Det har varit en fantastisk tid. Och alltså den här regeringen innehåller väldigt mycket kompetens. Men också personer som trivs väldigt bra ihop. Det är ett väldigt bra gäng. Med kapacitet att uträtta stordåd. Utom möjligen på ett område då. Varför lämnar du riksdagen också? Ja, det beror helt enkelt på att jag har suttit 15 år i riksdagen. Och efter att nu ha fått uppleva 1 år som statsråd så känner jag att tiden är mogen att göra någonting annat. Det återkommer vi till. Det återkommer vi till längre fram. Nu tänker jag ägna mig åt en del Djurgårdspromenader och inleda arbetet med att ta bort de 30 kilo som jag har
lagt på mig under tiden i riksdagen. Men jag, det känns inte, jag känner mig inte motiverad att gå tillbaka till riksdagen nu, och det finns väl dessutom några saker här som jag inte har lust att rösta för heller. Så att det känns ganska naturligt att lämna riksdagen över en så, efter en så pass lång tid. Det är inte konstigt, det är ingen dramatik i det. Känner... meddelade under Almedalsveckan att 4 miljarder skulle dras in från försvaret? Ja, jag svarade ju på några frågor i Almedalen. Jag tror det framgick då att jag vill inte vara 100% nöjd med hans uttalanden. Hur är din relation till honom nu? Ja, det här handlar om personliga relationer. Det här handlar om politiska avvägningar, politiska bedömningar, och här har man gjort en bedömning och bestämt sig för en inriktning som jag anser vara felaktig. Och då ska man ta konsekvenserna av det. Alltså jag sitter ju inte som försvarsminister för mitt eget höga nöjes skull. Det är ju risken med politik. Det är ju lite egotrippande att vara statsråd. Så att man kan lätt förledas och hamna i den situationen. Att man tror att det är därför man har uppdraget. Jag ser det inte så. Och i det läge som jag inte tror på uppgiften så anser jag att det är min skyldighet att kliva åt sidan. Försökte Reinfeldt övertala det att stanna kvar? Jag har ingen anledning att faktiskt gå in på den process, för det är ju en process som har lett fram till den här punkten. Jag beklagar förstås att vi kom hit. Det är bara ett faktum att vi är. Känner du dig?